vi kommer nog inte att åka skidor. Vi kommer ju aldrig iväg. Som vanligt. Nej, jag är inte bitter. Här ska vi vara. Någonstans. Gå dit, gå in, in där då. Det är en femma här. Hur kommer man in då? Med kod. What? Ja, just det. Kolla på snödubben. Jag såg den. Ska vi kolla om vi kommer in först då? Det är för den inte smälter. Funkar det? Det kommer in sådär. Det var väl inte så tokigt, eller? Men var det köket? Just det. Jag missade det. Här är köket. Stella, vem kommer vinna det här spelet? Kanske Mario. Varför? För han är kille eller? För att jag är sämst på spelet. För att han är kille eller? För att jag är sämst på spelet. Ja, just det. Sa paa, sa mata, alaha, masakit, ako lang madilim talaga. Tinanong ko ang aking sarili ko sa mapapil, sino ka, sino ka, sino ka. Ja. Nu ska vi ha en film när vi äter. Jag vill få suppa. Nej. Har du inte kvar? Nej. Får jag öppna den? Men. Var befinner vi oss någonstans? På djupet, jag tror. Vi befinner oss i Frankrike. Nej, skärp dig. Var befinner vi oss? I Alperna. Kungsberget. Stella? Lea, om inte kameran ser det, men du säger det, på vilket sätt blir det bättre? Okej, okay, vi ska åka nu, kanske en röd backe, och där borta är röd backe. Och där borta är Mario. Inte en röd backe. Inte röd backe. Jo, för, vad är klockan nu? Vad är klockan nu? 100. Klockan är 12:42. Det är lunchdags, det är det. Jag känner matklockan ringer. Lea, nu ska vi åka ner för en röd backe. Ganska brant. Och vi ska åka hem. Du får hänga på mig. Du får inte åka ifrån mig i alla fall. Nu ska vi skriva in hem då. Väldigt vindigt så här idag i Kungsberget. Vad säger du, Mario? It's you, Mario. Håk då. Thank you.
Lea, sluta. Visst ser man dåligt? Det är värsta dimman idag. Man kan knappt se handen framför sig. Alla dinario och skylten. Snälla. Det går nog inte. Det är så mycket begärt. Var har jag handen? Det är bara svamp i handen. Vad jag ser så jag ser ingenting. Vad är det? Jag ser inte heller någon skylt. Du kan stå här. Jag gjorde det. Jag försökte honom. Så ja, nu. Nej, en till. Kom då. Du klarade det. Det var svårt, va? Nu är vi redo att lämna hemmet när vi har återställt allting till top notch. Såklart. Japp, tack för slut på meddelandet. Vårat kylskåp under resan hem. Så hur har det varit att vara i Kungsberget? Bra. Vad är det bästa med Kungsberget? 8-9. 8-9 eller? Men jag vill veta vad som är bäst med Kungsberget. Kan det vara att det är nära till liften? Att vi kan åka skidor. Ja, men också att vi behöver inte gå. Och att vi kan åka spela schack utan att ha leksaker. Spela schack? Utan att ha leksaker? Ja, för det finns redan leksaker. Lea, vad tycker du är bäst med Kungsberget? De röda backarna. Ja, men med vårt boende då? Jag tycker såklart att det är bäst att man kan ladda. Ja, det är bra. Men... det är toppen. Vi bor på medelvåningen. Ja, just det. Men då får vi inte så bra utsikt. Men vi behöver inte så bra utsikt, för då kan vi komma ner lättare när vi har pixor på oss. Ta-da! Och då tar det ännu mindre tid. Ta-da! Och då kan man åka skidor snabbare. Ta-da! Jag tror det räcker nu, okej? Varsågod. Vi vet att filma är riktigt 4K. Det här är i alla fall vägen som vi åker på och det är jättespännande. Ungdomarna är jätteglada. Kolla, harmoniska. Inte alls magsjuka av den gubbiga vägen. Nu ser vi. Vi befinner oss i Uppsala strax. Om ni undrar. Och det är jättevackert här såklart. Med slott och sånt. Min utmaning nu är att min farthållare slutar fungera och jag måste försöka hålla mig till 80. Japp. Yep.